Tjena Danne, ett säsongskort, varför ska man införskaffa ett sånt tycker du? Jag tycker att du ska införskaffa ett säsongskort för att vi har något väldigt spännande på gång och vi kommer att smyga i vassen. Och det kommer inte bli positiva överraskningar här i år. Så skaffa ett säsongskort. Mycket kärlek.